Oden kontroll satte jag en trea på så att jag är neutral. Och då befann vi oss här borta. Och då sa jag att jag är neutral men allt mer negativ. Och skulle 85-årsnivån punkteras så är det stor risk för tilltagande celltryck. Och den nivån som jag då pratade om, 85 öre, den hade vi, ska vi se om vi hade den någonstans. Vad var det, 28 då? Nej, man hade, måste vara den nivån som är där, ja. Här borta måste det varit, ja. Den nivån har nu punkterats. Vi ser att direkt när den punkterades så blev det ett rejält tilltagande celltryck. Och för tillfället så ser jag inga tecken på att köparna är på väg tillbaka. Så jag har sänkt den här från en 3 som jag hade förra gången till en 2. Och är nu negativ och tror att det är större risk för fortsatta nedgångar än att det ska vända upp.